Oh my god, han har ett tåg. Vad händer han nu? Oh my goodness! Oh my! Alltså you guys, jag blir så stressad. Hejsan allihopa, detta är Simon Sjöter. Välkommen ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag står bara med där hemma från mig. Det är bara fint. Och välkommen ska du vara till den här videon där vi idag ska titta på lite nära döden upplevelser. Folk that escaped death. Ja, det låter mörkt, men det kommer vara imponerande tror jag. Om inget annat så är det ju spännande att se när det nästan skiter sig. För det känns bra att veta att ingen liksom skadades eller dog eller whatever. Skadade kommer jag antagligen få se, men dog gjorde de i alla fall inte. Och skulle du någon gång under vis kunna känna att det är en rolig video, får du gärna en video, en like, en kommentar, den timmen. Eller prenumerera på mitt kanal om du inte redan gör det, för jag faktiskt vill kunna uppskatta så mycket. Så tack så mycket till alla som gör det. Woo! Nu. Are you ready to watch some shit? Escaping Death, det är en compilation. Oh my goodness. Vänta, stopp, för det första, vilken dålig sal. De har ju försökt täcka den här personens ansikte med en svart ruta. Det gick så där får man väl ändå säga. Kan vi spela tillbaka till början? Titta där, bara första framen, halva ansiktet är utanför svarta rutan för tusan. Och här kommer tåget. Varför går du över där? Vi måste ju höra att det kommer ett tåg, din idiot. Va? För det första, bommarna är nere om du inte såg det. De här lamporna gör den här bum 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 ljudet. Och man hör och ser tåget komma. Vem fan bara vandrar över, du dum i huvudet? Gå inte över tågspår om det inte är liksom fritt och du kan se på långt håll att det inte kommer någonting. Det är farligt. Oh my goodness, har vi någon kille med en piska? Vad händer nu? Oj, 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 oj. Är det tåg? Vad gör du i tunneln när det finns tåg? Säg inte så fucking nöjd ut! Säg inte så nöjd ut! You almost died, my dude! My goodness! Jag blir så stressad av de här idioterna. Det står också stay off the tracks. Titta på tåget som kommer in. Det står verkligen stay off the tracks. Och vad gjorde den här idioten? He didn't stay off the tracks! Om du ska svinga med dina piskor, du kan göra det någonstans så du inte kan bli träffad av ett tåg. Please! Ja, vi är i trafiken. Vad fan är det som sker här nu? Oh my goodness, vad? Oh! Oh! My goodness! My goodness! Okej, okay. Whoop! Vad fan gör du? Vem fan kör om sådär? Är du dum i huvudet? De är galna! Alla de här människorna är galna! Man ser i alla fall att personen klarar sig, för att hen sitter ju... Man ser där vid vindrutan att hen sitter och håller för sitt huvud. Du kunde haft ihjäl andra människor också, ditt huvud! My dude, vad fan bölar du? Det är ditt eget fel, det var du som var dum i huvudet. Oh my goodness, har vi ett träd? Vad är det som händer nu här? Oh my goodness, det kommer ju rasa någon på dem. Oh shit. Oh! Oh! Vänta! Här fick vi inte se. Hen blev träffad av trädet. Även om det bara var toppen. Hen blev träffad av trädet. Ska vi spela tillbaka lite precis innan hon blev träffad? Oh shit, oh shit, oh shit! Nej, det är där. Det där kan inte ha slutat väl. De kanske inte dog, men det där kan inte ha slutat väl. Det var sten, stenblock och mer sten. Och sen då trädet som liksom... Hur är folk inte mer concerned över hela säkerhetsgrejen? Om man nu ska fälla ett jättestort träd, då borde man ju veta att okej, okay, den kan ramla mot oss om vi drar hit den. Vi kanske ska liksom clear the way. Nej, jag springer rakt ut där trädet faller. För det är en bra idé. My goodness. Oh my god, har vi en bil som brinner och en motorcykel som brinner. Vad ska de göra nu? De välter bilen. Oj, alla hjälps åt. Vad är det som sker? Oh my goodness, det är någon under bilen. Oh my. Oh my. Oh my, de drar ut. Oh my goodness. Det här personen ska vara jävligt tacksam för att det var så många som kunde hjälpa henne. Varför lämnar de bara henne där nu? Ska inte någon kolla om henne är okej? Okay? Tydligen är inte de bara så skiter i. Ja precis, polisen, kan ni komma och hjälpa henne nu? Ja, oh, nej, det kommer ju komma en bil och köra in i vägen då. Jag tar en bil som kommer då. Vänta, what? What? Vad i hela? Stopp, stopp, stopp. Den körde ju in sakta från början. Varför gasar den upp och mejade ner väggen? Kan vi se den från början? Här sitter de och käkar. Titta oss på hundar som liksom får väggen på sig, som precis klarar sig. Kolla nu, den kommer in sakta, sen bara... Plätten i mäten! Gissdanes! Sjukaste jag sett! Oh my god, har vi ett tåg? Vad händer här nu? Oh my goodness! Oh my! Alltså you guys, jag blir så stressad. Jag vet inte riktigt hur jag ska comprehend detta. Det är jobbigt att titta på. Jag får ont i magen för de här människorna. Varför gör du så? Rallykalle, vad gör du? Kolla nu vad snabbt han kommer. Alltså han slickar ju tåget. Oh my god, oh nej.
Har hans fallskärm inte fällts ut eller vad fan är det som är problemet här? Han har ju trasslat in sig totalt. Vad är det som sker? Okej, han har fällt ut något form av... Vad är det som sker? Han är så intrasslad. Oh my god, han ökar rakt in trädet. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oh my god, han har ju varit livet. Oh my god, han fick med sig, fågel. Tänk vilken ångest. Man hoppar fallskärm och trasslat in sig totalt. Och den vecklas inte ut som det ska. Man bara åker rakt in i träd. Usch. Okej, men alltså jag chillar. Vad är grejen med de här fartårarna? Jag vet inte, fartår. Vad ska hända här nu? Det här är mycket snö. Oh my goodness. Oh my goodness. Det där kunde ha slutat så bad. Nej. Oh my god, nej. Det är ett barn där. Nej, vad ska hända nu? Nej. Nej, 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 nej. Åh, nej. Oh my goodness. Nej, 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 stopp. My dude, spänningen är total. Nej, nej, nej. Nej, det är ett barn där under, my dude. Oh my goodness, my goodness, my goodness. Hur figurerar du helt plötsligt ut att det var en bebis där? Hur kom du på att det var en bebis där? Tänk om de hade krossat den. Och så här kommer det några andra. Vems är barnet? Vems är barnet? Är det någon som inte passar sitt barn som den borde göra? Är det du som satt i bilen eller är det någon av ni andra här? Vems är barnet? Okej, barnet klarar sig åtminstone. Oh my god. Är det du i gul? Är det ditt barn? Vems barn är det? Föräldern borde skämmas. Okej, jag har någon rallykalle till. Oj. Nej, vad tråkigt. Stackars den som har byggnaden. Okej, här har vi någon annan som står parkerad. Nej, det är trafik, jag gillar inte dig. Oh my goodness! My goodness! Han körde på dem! Att de klarade sig så jävla bra dag. Han typ hoppade och gjorde som en halvvolt över bilen. Jag får typ panik på det. Jag kommer inte våga gå ut mer. Det kommer komma någon idiot och köra på mig! Oh Jesus. Stopp, hur vet vi att ingen skadades här? Jag menar det är en kran som faller på en byggnad och bara slits it right open. Hur vet vi att det inte satt någon nisse där och tittade på tv eller någonting och fick kranen i huvudet? Jag fick bilen i huvudet! Flytta på bilen far innan den kommer sönder mig! Alltså detta är så terrifying. Oh my god, vad ska hända? Oj! Jag gillar kvinnan som bara casually walks out och bara skiter i vilket. Du tycker att ni skulle hjälpa till. Okej, de räddade en kille där. Fy fan, bilen brinner. Det är ångest. Kör och krocka med sin bil. Bilen börjar brinna och du är trapped inside. Det är vad nightmares are made of. Mer snö. Oh my god, vad ska... Okej, det highlightar. Oh my goodness. Alla de här bil... Oh my god. Ramlar någon ut? Oh my goodness. Vad i hela... Han flög ut ur bilen och sen bara går iväg som ingenting. Oh my goodness. Vänta, stopp. Hur händer detta? Stopp, stopp, stopp. Hur många träd är det som faller här? Hur går det här ihop? Hur bestämmer sig skogen för att helt plötsligt bara, nej. Hur skiter vi i detta? Jag lägger mig här över vägen. Det här var det sjukaste. Hur? Va? Kan vi säga ner och räkna hur många träd som faller? För att det där känns inte som att det där borde ens gå. Eller? Okej, vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 träd! 10 träd! What? Hur? Jag vet inte vad jag kan säga, det är bara, ni ser ju själva, det är helt sinnessjukt. Hur bestämmer sig naturen för bara, jag lägger ner nu, jag bara, allt åt helvete bara. Det känns som, det händer ju inte. Eller? Oh my goodness. Riktigt snabb jag, okej, det här kommer jag att gå åt helvete. Okej, they're out. Det är en kvar dock, vad är den sista? Men bara, ska ni inte få ut den personen, vad håller ni på, kan ni välta den? Okej, de är båda out, okej. Nu gör jag ont i hela kroppen. Han blir inte ens träffad, men jag gör ont ändå. Ser ni hur den bilen bara krossar hans cykel? Titta här, först där. Och sen den, och så bara det kunde vara hans huvud. Det kunde vara hans huvud. Tack så mycket för att titta på, tyckte videon var rolig. Om du gjorde det kanske du vill säga en video till. Jag har varit två stycken till här. 1,
Extra tack till er som like, kommentera, dela med vis och prenumerera på YouTube-kanalen. Ni betyder så himla mycket för mig och kanalen. Det hoppas jag verkligen ni vet. Ni får ta hand om alla kings, kommer jag tycka att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hej!